Hej och hjärtligt välkomna till den här videon som kommer handla om integrering med hjälp av variabelsubstitution. Och detta är då en del i matematik 5-kursen på gymnasienivå. Och som vanligt, för att inte missa någonting så tryck gärna på klockan och om ni gillar mitt material så likea gärna videon och prenumerera på den här kanalen. Det uppskattas mycket. Men, nog om det. Nu sätter vi igång det här. Så, integrering med hjälp av variabelsubstitution. Ja, jag ska bara visa vad ett problem är som vi måste komma åt. För det här är lite klurigt och ni kommer inte förstå så mycket av den texten som står här uppe förmodligen. Men jag kommer göra ganska många exempel så kommer ni förstå. Men, säg att vi har någonting i stil med det här. Vad ska vi ta? X4 plus 3x upphöjt med 10 dx. Här har vi liksom ett problem om vi ska utföra detta för hand. Det vill säga bestämma den primitiva funktionen för det här. För att vi kanske kan säga så här. Ja, men kan vi inte bara göra så här att vi låter x4 plus 3x vara vårt u. Så vi gör en variabel substitution här, ett byte. Och då får vi ju då integral u upphöjt med 10 dx. Och det är väl inga problem, tänker ni, att hitta primitiv funktion till u upphöjt med 10. Det är ju u upphöjt med 11 genom 11. Men, titta här. Nu har vi bytt en variabel här som måste matcha variabeln här borta. För om ni kommer ihåg vad en integral är överhuvudtaget så varför, och verkligen spola tillbaks tiden, men det är värt att veta varför det här inte fungerar. Säg att ni har en funktion så här, f av x, så beskrivs ju integralen då från ett avstånd till ett annat, säger vi, som en yta så här. Och den ytan hade vi beskrivit en integral från A till B där integranden är själva funktionen. Jag kommer till det jag ska komma till snart, själva poängen här. vad är det här för någonting egentligen? Fx dx ser jättekonstigt ut, men det är inte så konstigt. För titta här, f av x beskriver ju en höjd, det är ett funktionsvärde för ett visst x-värde. Så f av x är hela tiden funktionens vad ska man säga, höjd eller y-värde här. Beroende på var i x-led vi befinner oss. Och sen multiplicerar vi det med dx. Och dx är en infinitesimalt liten bredd. Oändligt liten bredd här. Nu kan jag inte göra en oändligt liten bredd. Så jag får överdriva så att den ser ganska stor ut. Men vi säger att dx är en, tänker att det här är extremt tunt då. Så tar vi en höjd gånger då. För det här är ju en höjd. Eller hur? I funktionen. Funktionen beskriver ju höjden över x-axeln eller hur långt under x-axeln den ligger. Gånger en liten bredd. Så vi får ju arean av en liten rektangel här. Så att det här beskriver ju arean av en liten rektangel. Men då måste vi ju ta liksom en liten bredd i x-led och funktionen måste säga hur högt ligger vi beroende på var i x-led vi befinner oss. Sen har vi ju det här integraltecknet som är att vi summerar alla de här rektanglarna. Pang, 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 pang. Det är så integraler fungerar. Så problemet är om jag skriver det på det här sättet så är det ju liksom, här har vi en funktion som kanske då skulle kunna beskriva en höjd beroende på var jag är i u-led. Och sen multiplicera det med en liten bredd i x-led. Det funkar ju inte. Så, jag tror jag har motiverat det tillräckligt. Så att när vi gör ett variabelbyte så behöver vi ju ha dit då att vi får en du som matchar här variabeln här inuti. Okej? Okay? Så det är ett problem som måste lösas. Men jag tror inte jag ska prata så mycket mer om det utan jag visar hur det går till och gör många exempel så tror jag att ni kommer hänga med på det ganska bra. Så vi börjar med det första exemplet. Här ser ni då att vi har en produkt av två stycken faktorer och det här känns
Lite jobbigt att lösa, även om vi skulle göra det med partiell integration som vi pratade om förra gången, så blir det här problematiskt. Så att vi måste hitta på någonting annat. Så vi tar och ersätter någonting som är problematiskt här. Det är framförallt 4x i kvadrat minus 12x. Och jag kan säga också att precis som partiell integration som vi lärde oss i förra videon, så är detta ingenting heller som funkar i varje fall, utan man får ha lite tur och ni kommer få se vilken typ av tur vi behöver ha. Så, men nu har jag ju uppgifter som funkar på det här sättet, så att vi kör på. Så det här är problematiskt. 4x kvadrat minus 12x, det vill jag gärna byta ut mot en annan variabel. Så vi utför substitutionen, så jag döper hela det här innehållet till t. Så t motsvarar då 4x kvadrat minus 12x. Nu gör jag en lite konstig sak, men ni kommer snart se varför. Nu deriverar jag t med avseende på x och sen löser jag ut dt. Så när jag deriverar t så skriver jag inte t'. Jag använder mig av det här skrivsättet för derivat. Vi deriverar t eller differentierar t med hänseende på x. Och då får vi ju fram med tvåan, så vi får 8x minus 12 blir det ju bara om vi deriverar 12x där. Och sen så vill jag lösa ut dt. Och anledningen att jag vill ha min dt, det är precis det jag pratar om här borta. Har vi en ny variabel här så måste vi ha d och så vad det nu är för variabel vi använt. Så vi vill ha en du här. Det är hela anledningen jag gör detta. Så, jag deriverar så vi får dt genom dx blir det här då, derivatan av t med avseende på x. Sen löser jag ut dt så jag får multiplicera med dx i båda led. Vilket är en okej operation men någonting som ni kanske inte är riktigt vana vid. Men ni får bara köpa det. Så nu har vi ett uttryck för dt här nu. Och titta nu här vad som vi har här. Nu har vi ju väldigt tur med det första exemplet. Det visste jag ju redan eftersom det är jag som har gjort den här presentationen. Men titta nu när vi ersätter t. Förlåt, vi ersätter 4x kvadrat minus 12x med t, då får vi bara t4. Bra. Vad har vi kvar att ersätta? Jo, vi har 8x minus 12 och sen så har vi det här dx också. Och titta vad vi fick ut här. Vi fick 8x minus 12 dx kvar och det motsvarar bara dt. Så det här ersatt nu, då hade vi ju riktigt tur att derivatan här blev precis 8x minus 12 dx. Eller när vi löste ut dt. Och varför behövde vi dt? Jo, för att ska vi ha en integral över en variabel som innehåller t så måste vi ha våran dt i slutet. Vi måste multiplicera med det. Och vi fick det per automatik här som motsvarar dt hela det här andra uttrycket. 8x minus 12 och så har vi gånger dx här borta. Så ersatt här nu. Så t1 är ju hela innehållet här, så det blir bara t upphöjt med 4, så det har vi där. Och 8x minus 12 och vårt dx motsvarar ju bara dt, så vi lägger bara på dt i efterhand här. Så den här integralen som vi har här nere motsvarar hela den vi hade från början om t motsvarar det här uttrycket då. Så nu är det bara att tuta och köra för den här kan vi hitta primitiv funktion till. Det blir ju t upphöjt med 5 genom 5. Och vill man nu då så kan man substituera tillbaka helt enkelt och ersätta t om man nu vill det med vad det var från början. Och det har jag gjort här då. Så då blir det ju 4x kvadrat minus 12x upphöjt med 5 genom 5. Så. Så har vi den primitiva funktionen till den här funktionen. En liten sak, och jag kommer givetvis att visa det. Skulle vi integrera här nu, det här är ju en obestämd integral så vi söker ju bara den primitiva funktionen. Men har ni ett intervall här nu så kommer det vara så att vi behöver också ta hänsyn till det och byta intervallsgränserna när vi gör variabelsubstitutionen. Men då finns det ingen vits med att gå tillbaks till ursprungsvariabeln utan då räknar man med de nya gränserna och den nya variabeln om vi ska beräkna ett värde på integralen. Nu var det inte så, utan vi skulle hitta primitiv funktion, så därför tyckte jag att det kändes rimligt att återigen gå tillbaks till x här som vår variabel. Bra, men den där var ju väldigt enkel. Låt oss fortsätta med något lite hårigare här.
Nu ska vi då bestämma. Så här har vi gränser, vilket vi måste ta hänsyn till. Och vi har också någonting jobbigt här som vi inte heller riktigt... Den här dock skulle vi väl kunna lösa med partiell integrering. Om vi hade valt den faktorn och deriverat den två gånger får vi bara en konstant. Det hade nog funkat. Men jag ska visa hur vi kan göra detta då med variabelsubstitution. Så, här inne anser jag att vi har ett problem. Jo, vi har ju x upphöjt med 3 här. Vi har ett problem. Så det hade inte gått med partiell integration. Så vi sätter då vårt t till 2 plus 6x upphöjt med 3. Och sen så kör vi samma igen. Vi deriverar t med avseende. Okej, jag har bytt gränserna här först. Så vad det gäller x så går vi från 0 till pi. Men detta är ju 2 x-värden, eller hur? 0 och pi. Så då måste vi se vad motsvarar det i t. Så då ersätter jag 0 och pi här två gånger. Först 0. Då blir det ju 2 plus 6 gånger 0 upphöjt med 3. Det blir bara 2 kvar. Så den nedre gränsen i variabel t nu då, eftersom vi kommer byta ut hela den här integralen med något som innehåller t. Den nedre gränsen blir 2. Och sen så tar vi då den övre gränsen. Då stoppar vi in pi här istället för x. Och då ser ni att vi får det här uttrycket. Sen gör vi precis som vi gjorde på förra. Om vi nu ska byta ut alla variabler mot t istället så måste vi ha våran dt. Hur ska vi få våran dt? Jo, vi måste derivera t med avseende på x. Och deriverar vi t med avseende på x och fram med 3an så får vi 18x kvadrat. 2an försvinner för det är en konstant. Sen multiplicerar med dx i båda led för att lösa ut dt. Nu då så ser ni en sak. Nu har vi då 18x upphöjt med 2 dx. Det är ju inte exakt det vi har här. Ser ni det? De matchar inte riktigt. Så nu måste vi uttrycka 90x upphöjt med 2 i dt helt enkelt. Men vad kan vi göra? Vi har lite tur här. Multiplicerar vi båda led med 5 här så får vi 5 dt. Och 5 gånger 18 är ju precis exakt 90. Så då vet vi att 5 gånger dt motsvarar 90x kvadrat dx. Vilket innebär att utför vi nu och skriver den här i våra nya variabler så vet vi att vi får sin t bara. För vi har ersatt det här med t. Sen behöver vi då 90x kvadrat dx. Men det har vi ju här. Och det har vi då ersatt med 5 dt. Så insatt så får vi då sin t gånger. Och 90x kvadrat gånger dx vet vi motsvaras av 5 dt. Så nu fick vi in vår dt här. Och vi har också bytt gränserna för integreringen. Uttryckt då i den nya variabeln t. Så då är den under gränsen 2 istället för 0. Det var det vi gjorde här uppe. Och den över gränsen 2 plus 6 pi upphöjt med 3. Och den här då är ju enkel. För det är ju bara 5 gånger sin t. Så... Det jag gör förresten först är att flytta ut femman är ju en konstant och det vet ni att har ni en produkt och någon faktor är en konstant så kan ni sätta den utanför integralen. Så det är bara det jag gjort här. Och sen så gäller det bara att hitta primitiv funktion till sinus t vilket är minus cos t. Enkelt. Sätt in gränserna och det här då så ska ni stoppa in den övergränsen i t minus den undergränsen i t. Här jobbar jag radian också. Och jag har räknat ut detta. Ni får gärna dubbelkolla det själva. Men det blir cirka minus 6,6. Och här ser ni också att jag har ju inte valt att gå tillbaks till variabeln x här. Vilket jag kunde göra. För jag vet ju vad t är. Men det är ju onödigt när vi har bytt då gränserna uttryckt i variabel t. Eller tagit hänsyn till att det är en ny variabel när vi räknade ut de här gränserna. Så då är det bara tuta och köra med dem. Så där behöver ni inte gå tillbaka som jag gjorde här uppe. Här då, vad har vi det? Här har vi ju den primitiva funktionen. Och så valde jag att visa vad det motsvarar i x då. Eftersom att ursprungsfunktionen innehöll ju x. Och här var målet att bara hitta en primitiv funktion. Jag har nog glömt att lägga till ett c där om vi vill det. Men därför gjorde jag det variabelbytet och gick tillbaka till ursprungsfunktionen. Variabeln. Det behöver vi inte göra när vi ska räkna ut där vi har gränser.
utan bara ska beräkna värdet. Då kommer det bli samma sak som om ni går tillbaks till variabel x och byter ut gränserna till 0 till pi. Då hade ni ändå fått minus 6,6, så man får samma sak. Jag hoppas jag var tydlig med det. Vi tar fler exempel bara för att det är kul. Här har vi något kul här. 4w plus 3 genom 4w kvadrat plus 6w minus 1. Allting känns ju jobbigt här. Men jag tänker mig att jag utför substitutionen. Att t motsvarar hela nämnaren. Jag gör inte detta slumpvis, för jag har en baktanke att om jag deriverar den här funktionen, vilket jag vet att jag kommer göra, så den... Det uttrycket som är nya variabel motsvarar, där ska man ju tänka, där är ju liksom trixet att tänk på derivatan av det uttrycket. Kommer derivatan av det uttrycket kunna användas för att på något sätt ersätta det andra som vi har i funktionen som är krångligt? Och vi kommer se att det kommer funka. Och vi vet ju att graden sänks ett steg här, så deriverar vi det här, vårt t motsvarar nu, så kommer vi bara få ett uttryck som innehåller v, och vi ser också här i täljan att vi har ett uttryck som innehåller v, så vi har goda förhoppningar på att vi kan uttrycka detta då i någon slags dt-historia. Så vi kör. Vi deriverar t, det här är ju en obestämd integral, så vi ska ju bara hitta den primitiva funktionen till det här uttrycket. Vi deriverar med hänseende på t, med avseende på t, då får vi ju 8 v plus 6, eller hur, fram med exponenten, bla bla bla, ni kan detta. Och så multiplicerar med dv båda led. Vet du, här kommer ett z, herregud. Dz. Vänta, vänta nu, här har det blivit... Här har det slått helt slint för mig. Dv. Dv. Dv, ursäkta det, men nu så ska det väl vara bra. Gud. Ja, hur som helst. Jag deriverar med avseende på w, givetvis. Får 8w plus 6. Multiplicerar w båda led. Varför gör jag detta? Jo, för att vi måste ha vår integral nu. Eftersom vi har t som den nya variabeln, så måste vi ha med vår dt. Titta nu. Vi slipper det här nere, för det blir bara ett t av det. Men nu vill vi uttrycka det här uppe i dt. Och titta vad vi har här nu. Vi har 8w plus 6 gånger dv. Men vi vill ha 4w plus 3. Men det är ju exakt hälften av detta. Så det jag gör här nu är att jag dividerar båda leden med 2. Då får vi 4w plus 3 i högerledet och en halv dt vänsterledet. Och nu ser ni att högerledet här motsvarar exakt det vi saknar. Vi behöver vår dw här och vi behöver 4w plus 3, och det har vi. Så nu kan vi utföra variabelbytet, och så att vår ursprungliga integral, eller integranden här inuti, blir ju då... vi har ju 1 genom t, kan man säga. Om vi bara ska uttrycka detta här nere, så är det 1 genom t, och t motsvarar detta. Så därför har vi t här nere. Men sen så har vi sagt att 4w plus 3 gånger dw då motsvaras av en halv gånger dt. Så 1 genom t gånger en halv dt blir ju 1 genom 2t gånger dt. Jag hoppas att det känns okej. Och primitiv funktion till 1 genom t. En halv, det är ju bara en koefficient som följer med. Ja, det är ju ln t. Och sen så får vi lägga till vår konstant om vi så önskar det. I det här fallet så har vi ju inget intervall, så det kanske är snyggast att svara då. Eftersom att vi vill ha primitiv funktion till det här, så kanske vi vill också svara med variabeln w. Så jag kör variabelbyte igen och ersätter w med vad det var från början. Så då blir det ju bara en halv ln, och t motsvaras av detta, så blir det ln det här uttrycket. Så där har vi det. Inga konstigheter alls. Där var det tomt, men jag vet att jag har en uppgift till som är lite värre, ganska mycket värre. Men vi ska se hur vi löser det. Så då har vi den här uppgiften. T upphöjt med 7 sin 2 t upphöjt med 4 dt. Så att
det här är problematiskt, 2T4. Men vi vet, om vi hade satt 2T4, vilket jag kommer göra såklart, som vår nya motsvarar vår nya variabel, jag döpt den till U här nere, ser ni. Så har vi ett problem, för deriverar vi det så får vi ju 8t upphöjt med 3. Och här har vi inte t upphöjt med 3, vi har t upphöjt med 7. Så det kommer bli lite svårt att beskriva det. Men nu kommer knepet då. Att vi vet att vi vill sätta detta som vår variabel, för det här är problematiskt. Vi måste bli av med detta, 2t upphöjt med 4. Så jag börjar med att sätta det till u. Jag deriverar då u med avseende på t och löser ut du, det gör jag här borta. Så det är precis som vanligt. Är ni med på det? Vi deriverar, blir 8t upphöjt med 3 och sen så multiplicerar jag med dt båda leden. Men jag har gjort någonting här. Eftersom jag vet att derivatan av t upphöjt med 4 kommer generera en t upphöjt med 3, så kan jag skriva om t upphöjt med 7 med potenslagarna så att jag får min t upphöjt med 3. Och inte nog med det. Vårat u i första läget, här kommer ju vara en t4. Så vi kan skriva det här t upphöjt med 4 uttryckt i u istället också. Så här är många lager, jag förstår det, men vi tar det lugnt och fint och ser vad som händer. Så att det första jag gjort och varför jag gjorde det, jag ersatte t upphöjt med 7 med t upphöjt med 3 gånger t upphöjt med 4. Det är bara potenslagarna, så det står ju fortfarande samma sak här, bara på ett annorlunda sätt. Jag vet att jag kommer få en t3 här inuti, härifrån. Vilket kommer förhoppningsvis sköta om den här t3an, så vi kan uttrycka den i u. Men samtidigt så satte jag ju min variabel u som ett uttryck som innehåller t4. Så den andra t4 här som vi måste ta hand om, det kan vi göra direkt här när vi har gjort variabelbytet. Så vi sätter u som det krångliga innehållet i sinus här, som 2t upphöjt med 4. Sen vill jag veta vad t upphöjt med 4 motsvarar. Ja, det är bara dela båda leden med t, så att vi vet att t upphöjt med 4, det är u genom 2. Så, tillbaks till det vi kan sen innan. Här har vi deriverat u med avseende på t och sen löst ut du. Nu vill jag ju då att den här t upphöjt med 3 ska uttryckas i någonting som innehåller d upphöjt med u. Eftersom att vi kommer ha u här som variabel, och då måste vi ha vår du här, och detta är vårt sätt att få fram vår du. Men då är det ju så att vi har 8t upphöjt med 3. Här behöver vi, jag har visat det här nere. Vi vill ju bara uttrycka t upphöjt med 3 i du, så därför delar jag båda led med 8. Så då får vi en åttondels du är lika med t upphöjt med 3 gånger dt. Så titta nu, vi har fått fram vår du, vi har ersatt t upphöjt med 3 dt, titta, 3 upphöjt med 3 dt, det har vi ett uttryck för. T4 har vi löst ett uttryck för som också är den nya variabeln u. Och här inuti får vi bara sinus u. Så, nice, vi hade lite tur. Så vad får vi? Vi får en åttondel. Egentligen en åttondel gånger du, men du är ju här bak. Som motsvarar vår t3 dt. Så vi har tagit hand om den och den faktorn i det här uttrycket. T4 måste vi byta ut. Och t4, det är ju u genom 2. Och sen har vi då sinus, och 2t4 är ju vårt u här, så sinus u bara. Så här får vi ju 1 genom 8, så vi har 8 genom 8 gånger 2 är 16, så vi har en 16 i den här, den är ju en konstant faktor, så den kan vi bryta ut, så den har satt framför integralen här. Och sen så får vi då integral u gånger sin u du. Så nu har vi ju, vi måste ju säga att det är ju lättare än vad det var från början, men det är fortfarande ett problem, för det är en produkt. Men nu då så ska vi ta till det som vi lärde oss föregående föreläsning, där jag pratade om partiell integration, som i det här fallet blir väldigt lätt, för att vi har en produkt och deriverar vi den ena faktorn här, så ser vi att det bara kommer bli en etta. Så jag har påmint er om hur partiell integration går till. Man har en produkt,
Man får välja vilken av faktorerna såklart som ska vara fx och gx. Och g av x ser ni när vi utför partiell integrering här kommer vi att derivera och då vill jag att mitt u ska motsvara den här g av x. För att deriverar vi u så blir det bara en etta kvar vilket gör det lätt för oss att lösa den här integralen. Så att gx väljer jag då till u och fx till sin u. Och då är det bara tuta och köra här. Så var står vi? Vi står här uppe och trampar. Så en sextondel integral u gånger sin u du är lika med en sextondel. Det får stanna utanför allting. Och sen utför jag partiell integration. Så då ska vi ta den primitiva funktionen. Jag väljer att det är sinus här vi ska ta primitiv funktion för. Primitiv funktion för den blir minus cos. Inget konstigt med det. Och sen så ska vi låta den andra faktorn vara. Ni ser här. G av x är mitt u. Och här står g av x. Däremot så skulle vi ha primitiv till f av x. Och mitt f av x är ju då sinus u. Sen kommer minus. Vi bara följer hur det ser ut här. Integral. Och sen så ska vi skriva då primitiv funktion till f av x igen. Och det är mitt sin u. Så primitiv blir minus cos u. Och sen så ska vi multiplicera med derivatan av den andra faktorn. Och derivatan av u, det blir ju bara 1. All right. Nu ska ni tänka på, nu har jag ju en funktion. Här ska ju vara u överallt egentligen. Så detta är ju regeln att följa. Men nu har vi ju en annan variabel här. Så att här ska det ju stå u givetvis. Men eftersom att derivatan av u blir 1 så blev det ju bara integral av minus cos u här. Och det är någonting vi kan lösa med gamla kunskaper. Jag ser att jag har glömt en sak. Där ska stå gånger du också. Så det blir korrekt. Bra. Vad får vi här nu då? En sextondel är utanför allting. Det har vi ju tagit ut från början. Och sen så har vi då minus cos u gånger u. Och vad får vi här då? Ja, integralen eller den primitiva funktionen till minus cos. Cosinus blir ju sinus rakt av. Så att det blir ju den primitiva till det här blir ju minus sin u. Och sen har vi ju minus framför så det blir minus minus sin u som blir plus sin u. Och sen har jag lagt till c här. Och i det här fallet eftersom vi är ursprungs. Det här är en ganska lång uppgift. Vi vill hitta primitiv funktion till det här uttrycket så därför gör jag variabelbyte igen tillbaks till t nu ifrån vårat u. Så att alla u här har jag ersatt med då 2t upphöjt med 4 vilket var det som u motsvarade. Så inget konstigt med det. Jag bytte också bara plats på sin och satte det först här. Men annars så är det inget annat konstigt. Jag bytte bara tillbaks till variabeln t. Så här har ni primitiv funktion helt enkelt till den här jobbiga. Så där har ni det. Inget krångligt egentligen, eller ja, det kan visst vara krångligt. Så att här får man ju ha lite tur vad det gäller variabelbyte och integralproblem. Men för att sammanfatta det, så när vi gör ett variabelbyte så behöver vi ju också byta den här d historien som kommer i slutet. Den här infinitesimalt lilla bredden som vi multiplicerar med. Så vi kan inte ha, annars hade det varit hur lätt som helst att göra variabelbyte. Och hur vi får fram då det här nya d, vad det nu är. I det här fallet så vill vi ha du, för den nya variabeln är d. Så måste vi ju derivera u, helt enkelt. Med hänseende på den ursprungsvariabeln. Så det är därför vi deriverar varenda gång. Och sen hoppas vi på att den andra faktorn i integralen då kan uttryckas i det här du exempelvis som det var i det här fallet. Och ibland så blir det en kombination av variabelsubstitution och även partiell integration då. Om man har otur som vi fick i det här sista fallet. Så, men det här nu är vi inne på lite högre nivå av integral och primitiva funktionskunskaper. Men jag hoppas att ni har fått ytterligare ett verktyg nu att lösa integral. Och det är alltid kul. Vem vill inte ha en massa verktyg i matematik? Det är så vi blir bättre. Så testa, lek, var inte rädda. Ha en underbar dag.
prenumerera om ni inte redan gjort det. Här kommer massa kul. Det som ni kan se fram emot framöver är ju differentialekvationer, som är ett stort, mustigt och underbart kapitel i matte 5. Så ha en solig dag, så ses vi i en annan video. Hej!